hjärtligt välkomna ska ni vara till Miriam Löfbergs examenskonsert Both Sides Now. Om vi skulle behöva utrymma lokalen så finns det en nödutgång där ni kom in från. Två stycken på vardera sidor bakom er. Det finns även två bakom scen, men rikta in er på de som är närmast er i första hand. Det går jättebra att få bilder, men var vänliga och stänga av blixten. Men jag kommer även be er om att sätta era telefoner på flygplansläge eller stänga av dem helt. Så att det inte är någonting som kan störa kvällens stjärna. Och jag som står här och pratar, jag heter Anna Hogland och är en vän till Miriam sedan vi lärde känna varandra på M60 här på Ingesund för 5 år sedan. Och sen har vi följts åt på musiklärarprogrammet i samma klass. Och det är därför en stor ära att få stå här ikväll och presentera Miriam och hennes konsert. Both Sides Now är namnet på konserten, men det är också titeln på en låt av Joni Mitchell. Den här titeln har fått mig att fundera på de olika sidor hos Miriam som jag har fått möta de här åren. Om jag skulle be någon att beskriva Miriam, är jag nästan säker på att den personen skulle beskriva henne som en sprallig, glad och entusiastisk person med otroligt mycket energi. Och den här beskrivningen skulle få mig att le och nicka instämmande, för det är precis så jag också ser Miriam. Men min kära vän har många fler sidor än så. En sida som jag skulle vilja lyfta fram hos Miriam är hennes mod. Modet som leder henne in på nya vägar, oavsett om det är att åka till Tyskland ett helt år på utbyte, vara med i en musikal eller komponera en ny spännande låt, eller helt enkelt bara stå upp för det som hon tror på. Miriam har en otroligt stark känsla för rättvisa och är aldrig rädd för att säga ifrån. Och det är något jag verkligen beundrar. En annan sida hos Miriam är att hon är otroligt hjälpsam och tar sig alltid tid för att komma med ett gott råd. Det spelar ingen roll om det är en skoluppgift eller om livet är stort. Miriam är en väldigt generös person och jag vet att dörren till hennes lilla stuga alltid står öppen för mig. Denna lilla mysiga stuga där vi har spenderat otaliga kvällar tillsammans med att dricka te och titta på vår favoritserie True Blood och ha många djupa samtal. Stunder som jag värderar väldigt högt. Den sista sidan som jag skulle vilja lyfta fram här ikväll är en sida som Miriam inte visar så mycket utåt, men som kanske är den sidan jag tycker bäst om jag måste välja. Bortom den där glädjen och spralligheten finns ett djup och en känslighet som kan beröra mig till tårar. Att få komma nära den där känsligheten och de djupa tankarna, det ger mig alltid nya perspektiv på livet. Och jag är så glad och tacksam för att jag har fått och fortfarande får ta del av den sidan hos Miriam. Ja. Som ni förstår så har Miriam flera fantastiska sidor och jag tror att vi kommer få ta del av dem och flera till här ikväll. Jag är supertaggad på den här konserten, jag har väntat så länge och jag vet att ni är taggade. Jag vet att Miriam är jättetaggad, till och med så taggad så att hon köpte den klänningen som hon har på sig redan i februari, råkar jag veta. Ja. Och Miriam, nu talar jag direkt till dig. Jag vill att du ska försöka njuta av den här stunden. Ta in den och njut så mycket du bara kan. För det här är din kväll. Bara din. Och till er, kära publik, så vill jag ännu en gång önska er hjärtligt välkomna till Miriam Löfbergs examenskonsert. Thank you.
preparing it for my groom. I just don't know where he is right now. I am wandering by the sea. I'm questioning the things I see. Falling down from my yellow tree. I'm not sure where I am. I don't know where I land. Questions keep on passing over me. I'm getting dragged down from my tree. Jag upptäckte den 2014, det vill säga när jag gick på M60 då. Och då hade jag uppgift till terminsuppspelet som vi har på RI Sång att textsätta ett solo. Så den här mittendelen var alltså ny text med ett pianosolo. Så det är lite högt och lite lågt ibland, men det blir ganska roligt då att jobba på det sättet.
Sen är det också ganska speciellt när man tänker på taktarter. Om det var någon som räknade. Det gjorde jag. angående nästa låt så kändes det som att det verkligen var dags nu. Jag hörde den för hur länge sedan som helst, men den liksom hade blivit av. Och då tänkte jag, sjunger den inte nu så blir det inte av, så nu får jag lov att skydda mig. Så nu blir det Human Behavior. Human behavior.
Den låten som kommer nu har verkligen återkommit genom åren i olika konstellationer och sammanhang. Särskilt kul har det till exempel varit att spela den med pappa. Den har fått med som en favorit sen jag fick höra den som, när jag fick den som sångläxa. Jag gick på Sommenbygdens folkhögskola för många år sedan. I Tranås ligger den skolan för er som inte vet. B-delen hörde jag första gången på Michelle Legrand-konserten när min kompis Sandra Dahl sjöng den. Så det är väldigt roligt, jag visste inte att det fanns en B-del. Men nu är alla delar med. Och eftersom mamma tycker väldigt mycket om den så får du vara med på min konsert. Thank you.
låtar på raken. Den första heter Precis innan mörker. Den fick jag inspiration till när jag cyklade hem förbi Sågudden, som kommer från Arvika eller har bott här ett tag. Då vet ni nog vad jag menar. Vilken plats alltså. Säkert också den tiden på dygnet. Solen är precis på att gå ner och man ser vattnet och träd. Och så ser man Arvika lite längre fram. Så, ja. När man har massa funderingar i huvudet och en fin solnedgång att titta på. Precis innan mörker. Jag ska bara dricka lite vatten. Thank you.
alltså om man själv och en till. Så kompositionen i sig är då full av symbolik angående vad det kan innebära att vara med en annan. Och det är inte alltid lätt att gå i samma takt, men det kan gå rätt bra ändå. Dels kommer ni kunna höra detta i de två olika kompmelodierna som går i varandra, på pianot. Och dels kommer det kanske framgå lite i låtens början. Och jag måste dricka vatten igen, så ni får vänta lite. Så tar du din genväg, hinner för
Melodin skrevs på ett par minuter. Men texten tog flera veckor att ens börja med. Jag visste ju redan från början vad den skulle heta, nämligen Förtrollad. Men jag visste inte riktigt vad det var som var så förtrollande. Men jag kommer på det, så nu ska ni också få veta det. Förtrollad. Marcus ska ge oss två. Det är bra att ha en sån. Men precis. Jag tycker ju faktiskt inte att det krävs någon förklaring till varför den skulle vara med.
så ni får ingen. Nu kommer Bang Bang. Under mitt tredje år på lärarprogrammet åkte jag, precis som Anna berättade förresten i det fina talet, jag glömde tacka för det i starten, jag blev så fokuserad. Men jag åkte på utbyte till Hannover i Tyskland. Jag råkade av misstag ramla in på en audition till en helt underbar a cappella-kör, som heter Vivid Voices. Och sen sjunger jag med dem hela mitt år där. Under vår sista konsert fick jag äran att sjunga solo på den här låten, och jag tyckte det var fint att just den låten skulle få representera mitt utbytesår på den här konserten då. Så med på scenen har jag lite delar av vokalgruppen Polemina och andra smått och gott av vänner. Och vi får också uppbackning av Elias, vår eminenta trummis.
I really don't know love.
men ni som vet att ni är med på extranumret kan ju börja ta plats. För jag hade ju planerat det här. Jag skulle vilja tacka ljud, Rasmus Bolin Andersson. Josefin Persson som har fått ljuset. Och sen är det väldigt många medverkande, men jag tänker att de flesta står i programmet, men jag skulle vilja presentera bandet liksom. Elias Hagersjö Sandqvist. Josefa Ingvarsson. Hade jag som projektarbete att spela in flaskor, lägga in dem så man kunde spela som ett klaviatur och spela stycken på det. Då ville jag hemskt gärna ha med den här låten, men visste inte hur jag skulle lösa det med flaskor. Men nu har jag kommit på en alternativ lösning, så här 7 år senare kanske, 6 år, jag vet inte hur gammal jag är. Tack! Så nu har jag sparat den här låten till nu. Projektarbetet fick heta Message from a Bottle. Det är nästan samma. Så en tribute till mig själv för 6 år sedan.